alltså vädret, det har ju visat sig vara någonting som jag inte behöver oroa mig för alls. Det blir toppenväder. Nu hoppas jag att den här dagen kommer att bli så som jag önskar. Så att vi får en liksom värdig avslutning på den här veckan. Balloons flying, children sighing, what a day to go kite flying. Breezy school away from school, cowboys fighting out a duel time. Åh, herrejävla! Välkomna fram, stig fram mina barn, stig fram mina barn. Gud vad härligt! Hjärtligt välkomna till min dag och detta ska föreställa det som jag aldrig har upplevt. Frukost. Hotellfrukost. Va? Jag är väldigt morgontrött och kvällspigg. Jag har aldrig ätit frukost på hotell. Jag har föredrag att använda den där kvarten, halvtimman, 45 minuter, timman till sömn istället. Så det här har jag aldrig. Så ni ska få visa mig hur man gör. Wow. Trevlig spis. Wow. Ja, tack så mycket. Ja, jag bara kör. Ja, alltså jag har faktiskt längtat efter Roberts dag. Jag har faktiskt drömt om Roberts i natt. Ja, vi blev blixtförälskade och han imponerade stort på mig. Han hade skaffat en älg med 65 taggar som han hade. Och själv hade han en liten taggmössa och också en älgmössa med ett litet skinnband. Så att jag är verkligen, ja, får se vad det blir av det. Vad härligt det var. Mm. Idag tänkte jag börja med att... Men... Tack. Sen var det ju... Den ska inte du, den ska Filip ha. Jaså? Okay. Varför ska ni bara ha såna? Ja, det kan du räkna ut varför vi ska ha detta. Det var la söt i vem? Ja, det här är ett sånt fiasko, men... Jag tänkte att det får erkänna var misstag. Vi skrattade åt turkiska låneordet kiosk. Har de kiosk? Va? Kiosk? Kiosk? Har de... Det är turk. Nej, men det är ju helt... Det är turk. Det gamla turkiska ordet kiosk. Nu ska vi då läsa ur en riktig fakta. Ordet kiosk kommer från turkiska kösk och betyder utsiktsbyggnad. Kiosk benämndes i Europa en europeisk trädgårds- och parkpaviljong i turkisk stil mellan åren 1786 till 1788. Ja, men titta vad jag hittat på scenen. Det är runt. Ni är så tunn som hennes majestät snyter sig i den så känns det som ni snöter i bara fingrarna. Hej, Björne. Vad säger du, Göran? Ja, men tjejen med de skitiga benen. Gå och klipp där, skaffa ett jobb för fan. Det är det inte. Allt är skit samtidigt. Jag ringer dig på nallen så reder vi ut det där. God morgon. Nu står vi här och jag är jättelycklig. Tack snälla. Jag är född i Katrineholm 1964. Och 69, då flyttade vi till Skövde. Och jag minns att vi pratade fortfarande sörmländska när vi kom dit. Så tog det bara några veckor så var det lite värsköska istället. När vi fick kamrater i Skövde så var det lite mer Bert Karlsson över alltihopa. Skövde som då är en stad på ungefär 50 000. Så att det var ganska litet och tryggt liksom. Min pappa var möbeltapisör, mamma var hemmafru. Och utan syskon? Nej. Då är det så att jag har en storbror som föddes 3 år innan mig. Han föddes som Blue Baby. Han är alltså föddes med klafffel. Så att jag växte upp med en ganska sjuk bror. Jo, alltså min bror opererades i omgångar, tror jag, 5-6 gånger under hela sin uppväxt. Och var en slags levande robot. Alltså jag minns ju fortfarande hans ärr över hela kroppen, liksom stora ärr på sidorna och ryggen och överallt. Och alltid den som var känslig för infektioner och inte fick överanstränga sig och ofta blev sjuk och kontroller.
Och de sa till min mamma att ja, du får räkna med han kan bli kanske 12-13 år någonting sånt där. Åh fan. Han blev 42. Så nej, det låg ju där, alltså det här hotet, dödshotet har följt mig hela tiden. Det har präglat mig att döden är som en, den står på en sån här liten skateboard och så ett snöre som förföljer den fast på den här, så åker den med mig överallt. Den står den här liemannen här så. Hela min uppväxt har liksom, tycker jag, präglats av det där. Att tiden är, tickar, går framåt och livet är förgängligt och alldeles för kort och så vidare. Själva dödsögonblicket och sånt där, det är inte det jag är rädd för, utan det är den här begränsningen av tid. Men jag tänker på din bror där. Mm. Alltså, när man vet, för det visste ni ju någonstans innerst inne i familjen, att hans, alltså allas vår tid är utmätt, men hans kanske var mer konkret utmätt på något sätt. Mm. Var det någonting som alltså, präglade era samtal, eller var det något som man bar för sig själv? Eller som man... Nej, det var mer det att man det sa till mig att du, Robert, som är så stark, du kan väl ta det kan väl du. Det klarar väl du själv det där, va? Tänk på att Christian kanske inte orkar. Tänk på att om han så måste han gå hem. Tänk på att jag har liksom fått klara mig mycket själv. Så att vår relation, jag och min bror, blev ju som att jag blev på något sätt lillebrorsan som fick agera storebror på något sätt. Skydda honom eller sådär. Och det kan ju, det minns jag under tidiga festen att det var ganska smärtsamt. Eller det var ju så komplicerat att svara upp och försvara någon som egentligen var äldre. Det var ganska tufft att bära det ansvaret. Det var ju mycket, allt kretsar ju kring min sjuke bror. Hur ska det gå? Hur ska han klara sig? Och jag tror också att man kan uppleva en sån känsla att när vi vill vara i centrum och man vill synas, kommer väl ur det också. Därför att det är svårt att konkurrera med en sjuk, alltså med en person som, det blir ju så att det blir väldigt mycket uppmärksamhet kring en person som har en sjukdom eller som är väldigt skör. Och det är klart, då får man försöka synas på andra sätt. Ja, och sen i skolan så träffade jag också en kompis som också var lite udda. Han hette Niklas Jensen. Han och jag blev liksom parhästar. Och satt och, alltså vi var väldigt fnissiga också, som småtjejer kan vara. Alltså, det här med att vi spelade bordtennis med lärare. Vi bjöd ner, kan inte komma ner och spela bordtennis. Bara för att få se dem. Hur många åkte upp när de slog till och sådär. Och vi kunde skratta vansinnigt. Och på gymnasiet, då arrangerade vi bråk till och med. Alltså vi gick fram till en tuffa killen i klass 5D och sa att du vet att Hans i e-hand, han säger att du är en jävla idiot. Jag vet inte vad han är. Och så säger jag till liksom, Henrik i D, han säger du är Stefan, han säger att du är en jävla piss, att pissa ner dig och sådär. Ja, det stämmer det eller? Vad fan då? Och så slagsmål. Och så sprang vi in till rektorn. Och, det är bråk, de slåss på gården. Och så här. Och det var bara för att få se en vuxen man springa. Studierektorna i den här slipsen som la sig där på axeln. Och hans långa kliv så här, med de här gabardinbyxorna sprang. Och i håret liksom lättade så här. Och la sig som en spoiler här. Alltså vi skrattar. Som barn så var jag, liksom, jag delade upp min barndom i två perioder. Så att det är den här första perioden när jag liksom var orolig. Och sen Niklas Jensen-perioden som blev min bästis. Och sen var det då roliga timman varje vecka. Och det stod inte roliga timman på sked. Det stod Robert och Niklas stod det. Fredagar 17. Och så plåtade vi och så filmade vi med superattackamera. Och jag var lite åt ljudhållet och Niklas lite åt bildhållet sådär. Vi var ju de riktiga medianördarna liksom. Jag älskade mikrofoner. Alltså, den här formen av mikrofoner, de här stora puffskydden och med så här. På vintern när det blåser så har man ju som stickade skydd över. Zeppelinare, som de heter. Är vi tillbaka där? Lite. Så där höll vi på. Så vi var ju nästan aldrig i skolan. När vi dök upp så att vi bara tänkte oss, drömde oss bort, tittade ut och sen så kollade vi på. Nu gör vi. Men det som var fantastiskt att vuxenvärlden då, lärare och alla runt omkring, vi var så ofarliga, vi var ju nördar. Vi var ju medianördar i en tid då media inte var någonting. På Skövde skulle man ju vara intresserad av handboll, porr och brännvin och moped liksom. Vi gjorde ju alltså, vi gick in till kulturnämnden och fick låna Stadsteatern gratis. Och där hängde vi också jämt och ständigt. Vi bodde ju där uppe i kontrollrummet. Så hela tiden har ju den här vuxenvärlden ställt upp oss hela tiden. De såg väl att vi var genuint intresserade och att vi inte var några vanliga busungar som ville förstöra eller bara flamsa omkring, utan vi ville ju liksom lära oss. Och till slut så lokalradion öppnade sina sändningar 77-78. Det var ju som himmelriket kom ner. Det kom skyltar, lysskyltar. Radio Skaraborg stod det. Och jag sa,
Då dräglade liksom. Nu jäklar. Och vi hängde på låset och så hej, nej nu måste jag grabbar lägga oss. Nej, och så höll på hela tiden och sa, men vilka är de där? Vad vill ni? Nej, vet du, Niklas, jaha, Eman läser med tidningen. Han läste om oss tidningar. Vi gjorde en sån här smalfilm i Jämta. Det premiärer på Stadsteatern med projektorn så här. Och visa någon film jag hade gjort. Hade ni någon där hållit på med film och grejer? Ja, det är vi. Så här. Ja. Vi tänkte, det här kunde vi göra. Då hade vi färdiga programidéer. Ja. Jag ser tillbaka på min barndom, min ungdom som oerhört ljus. Alltså, som oerhört kreativ och rolig. Den var också fylld av drömmar och väntan naturligtvis. På något som skulle vara på riktigt och större och så vidare. Men att bli den här medienörden under skolåren var, det tror jag är, eller det är en jätteviktig del av utvecklingen av mig som den person jag är idag. Definitivt. Hörru. Nu ska jag överräcka den här ledtråden. Varsågod. Och jag måste nu förbereda lite grann inför lunchen och det som kommer skall sedan. Härligt. Så nu lämnar jag er och så syns vi där ute. Perfekt. Hej. Tack så länge. Hej, ja, det där är där, tango. Jag kan inte vara danssteg. Men jag tänker på Roland, dansorkastern. Jag vet, vi ska åka en cykel. Vi ska åka. Vi ska gå på. Vi ska gå. Så ska vi lägga över benet. Yang. Så ska vi ta ner ena benet och så ska vi kicka igång maskinen. Det vi lägger måste vara över det ena benet. Det är det som är den. Och sen så har vi bara ett ben där på andra sidan. Bang. Eva tror att det blir de här stegen fram till och så starta en moped eller motorcykel, lättviktare vad. Jag tror. Eller trodde. För jag kanske Eva har rätt. Men jag trodde i alla fall att det kunde ha någonting med Roland att göra. Dansbands Roland. Och att det kommer ett dansband hit ikväll och det blir dans och vi ska nu lära oss danssteg. Det kan ju vara vilket som. Och det kanske inte är något av det. En gång i drömmarnas land. Robert! Det vandrar i mitt namn. Men vi måste ju ha... Tyst, det var väldigt... Tyst. Ja! Ja! Jag visste det! 1, 2, 3, kick! Ja! Åh, herre! Vet ni, han är Tony Rickardsson och jag. Jag är uppenbarligen ingen stjärna. Eftersom jag inte var med här på stjärnorna på slottet som tydligen ska vara här. Slottet ser man, vad fan är stjärnorna? Här förväntar man sig att träffa Loa Falkman, Birgit Nilsson och Refat El-Sayed. Men nära, jag är inte med. Här har vi Claes Malmberg som tycker om att spontant sjunga. Som tar hand om de små, de svaga, som tutar högt med sin Lexus och de fattar in i flyttar på sig. Jättefin, Claes. Eva Fröling, Sveriges svar på Mick Jagger. Men tänk jag inte på sången utan på läpparna. Så de du har i ansiktet. Lilbas, det är en riktig legend. Man ska aldrig fråga om en kvinnas ålder. Fråga istället vad hon gjorde när Gustav III mördades. Filip Sandén, jag vet vem du är. Det är du som har en snygg syrra. Jag var och tittade på det en gång på Stockholms stadsteater. Jävla häftig lokal. Jag sa till varandra där i publiken. Det var jag och en Securitasvakt, en kvinna i rullstol. Som inte har blivit hämtad sen förra föreställningen av färdtjänst. Det är jävligt imponerande Robert när han står inför oss fyra och gör Tony Rickardsson. Och lyckas göra det så att säga, för det är lätt att man börjar backa om inte vi hade skattat. Nu gjorde vi det, men det är värre att spela för fyra kollegor än för 400 personer i en salong. Det är ju två helt olika. Jag hade aldrig klarat att göra det som han gjorde. Nu får ni som normalt sett en belastning för samhället. Han ger ut i verket, ser hur fan riktigt folk har det ut på landet. Va? Ni behöver en karta och ni ska samla de här ledtrådarna här. Och den första ledtråden får ni här nu på en gång. Det är allt ni behöver. Och sen ska ni be er nu ut till Örtagården där genom valvet. Där väntar era redskap. De flesta av mina figurer har jag försökt liksom, inte bara göra en gubbe rakt upp, utan man ska liksom
känna någonting med personen eller för. Jag var faktiskt alltså uppriktigt själv förbannad på att MC-sporten inte aldrig fick det utrymmet vare sig i TV eller någon annanstans. Ja, men det finns ju många representanter här ikväll för sporten som är mycket manligare än den jag håller på med. Jag menar... Pingpong. Då tänkte jag säga, men om jag använder mig av min egen ilska och så sätter jag det i munnen på Tony Rickardsson själv. För Tony Rickardsson tror jag också ska, kanske är ganska besviken, men han skulle liksom aldrig uttala sig på det sättet. Han är inte alls som den Tony Rickardsson-figur som jag sen då skapade. Så nu har ni levt på en räkmacka över en vecka, men nu är det slut med det, för han har klart sittit upp. Så på med hjälmar nu och kör så ballar släpargrus, så syns vi än. Okay. Hej, hej. Det är ju så, ofta när jag hittar liksom inspiration... Så man studerar ju mycket folk eller tar på tunnelbanan med tidningen när han har tjuvkikar på människor. Registrerar liksom varför folk går som de gör, varför de har för tics. Så plockar man på sig det och lägger det i små arkiv i huvudet och så plockar man fram som en byggsats. Så kan man plocka delar och bilda, göra en egen karaktär som är modellerad sådär. Vad heter hemmafixaren från tv-programmet Sköna söndag som jag gjorde min egen version av? Ja, han heter Bertil. Ja! På 17 maj har det gått tusentals barn omkring med flaggor i händerna, sjunger och... Bertil Svensson, figuren som inte är figur, det är en levande människa. Han var programledare för trädgårdsprogram. Och hans, i och med att den här lunddialekten man pratar så här, som är väldigt kultiverad dialekt för oss i tv, som är en legendarisk kulturreporter, pratar ofta på detta viset. Den dialekten ihop med det här liksom... Att göra saker som man inte kan tycker jag är väldigt roligt. Alltså fysisk humor. Jag känner mig väldigt osäker nu. Jag tänker gå tillbaka upp igen. Bertil är ju där! Ja, där är Bertil! Ja, det där var väl inte särskilt svårt? Nej, eller hur? Jag känner mig. Vad ska detta se? Jag ser ut så här. Men originalet är bättre. Säger du det? Först. Jag trodde, herregud, det är Robert. Men det var inte Robert, utan det var verkligen en riktig. Jag tänkte, ja men dra åt det är ju han. Följ mig. Det är dags för överraskningar. Oh, herrena då. Va? Varsågoda. Varsin. Ja, men alltså, vad var jag sa? Jajamensan, jag tycker det är roligt. Lycka till, kör försiktigt. Vad Robert gör just nu, det tror jag att jag vet. Han byter väl om, eller så han precis ombud skulle jag tro till någonting. Jag utgår från att han ska underhålla oss på ett eller annat sätt, men på vilket vet jag inte. Jag ska nog försöka duka upp till en äkta sån här mormors sån här söndags middag. Eller söndags lunch blir det ju då. Som jag tyckte alltid var så oerhört trevligt och mysigt. När mormor bjöd på slottstek eller älgstek och sånt. Har du fått dina nya filmklassiker i denna kärlekens borg? Ja, inte sen lunch. Inte du? Greger, det är en figur som är väldigt rolig att vara i, därför att han, i och med att han är så fryntlig och sexuellt frigjord och inte skäms för någonting. Du ska köpa någon ny domkraft här, va? Du, de är dyra de här. Och aldrig säga könsorden, utan hela tiden omskrivningar, men hela tiden. Allt anspelar på underbältet. Alltså Roberts gubbar är ju i viss mån ganska elak humor kan man ju tycka. Men det är ju det som gör dem roliga, att de är ute på gränsen hela tiden. Alltså och de passerar gärna gränsen ibland också, vilket gör att det blir ännu mer lustfyllt att se dem. Och han lämnar aldrig någonting åt slumpen, utan allting, varenda liten detalj finns där. Han är otroligt väl förberedd. Vad heter busschauffören som jag spelar i filmen Torsk på Tallinn? Ja, då är Lasse, va? Lasse, Lasse Kongo. Ja, Lasse Kongo. Ja, Lasse Kongo. Det är det som har tagit dig. Det är det som har på vägen. Det är det som har liknande. Till att ta för det finns inte många människor som Lasse Kongo. Lasse Kongo är den enda karaktären som jag gjort som har utan som inte har några repliker egentligen. Man hör inte vad han säger.
i en förort i Stockholm så såg jag just en sån. Det finns en slags urtyp för parkbänksalkisen. Som alltid sitter på parkbänken eller på kanten på en fontän. Hur de liksom låser fast kroppen genom att lägga armarna i kors för att liksom låsa så att ryckningarna blir mindre. Och sitter de så här. Så pratar de så här på mina lustgarvar. Och det är där så där låter de. Är man er som är Glenn Killing? Ja. Hallå? Ja. Är man er som är Glenn Killing spelade jag en man som gillade att festa med sin iller Göran där i Göran. Ja. Vad hette han? Fred Asp, tror jag. Jag tror att det är Göran Lönn. Känns bra. Kommer i trappor på gången. Börjar ana oråda. Kommer in i köket, vet du. Sitter Göran där. Med alla sina polare. Från Skansens terrarium. Vad ska men, vi säga? Du tycker jag på Göran tror Göran Lönn och jag faktiskt. Säger Fred Asp. Nej, men tror eller vet? Alltså, så här är det. Om jag säger så här, efter dumstruten så jag är jag inte säker på någonting längre. Nej, så kan jag säga. Jag vill inte stå med brallan ner en gång till. Men hade jag inte haft kioskdiskussionen innan här så hade jag sagt säkert Fred Asp. Nu är jag lite tveksam. Jag tar Göran Lönn. Får jag fråga en sak då? Om du säger det och har fel, tar du på där, den struten? Ja, jag gör det. Så då är det 1-1. Då tror jag också på Göran Lönn. Ja, absolut. Okay. Så vi kan få tillbaka. Nej, men Barbro. En man som gillar att festa med sin iller Göran. Heter de Göran bägge två alltså? Ja, det heter de. De heter Göran och Göran. Okej. Så att... Göran Lönn är våra svar. Ni skulle ha fått den här, men ni svarade fel. Ja! Bra, Eva. Men det är jättebra, då är det och hela kioskgrejen borta. Tack ska du ha. Jag ska vara tyst nästa gång. Tack för en underbart härlig dag. Tack för idag. Tack för en underbar dag idag. Vad säger du? Nu Barbro och Eva, är det så? Bara för att jag inte är direkt så liksom bicepsens kodum. Bisexuell? Så behöver ju ni inte lägga allt ert fokus här, va? Hello, darlings. Jag tycker att det är bra att såna här lättklädda brandmän finns lite här och där. Det piggar upp. Vad hette den homosexuella brandchefen som jag spelade? Greger Håkan. Håkan. Nej, men dra mig på en gammal skottkärra fram! Jag kör just igen. Jag tycker att hela min självbild blir bara luddigare. Jag blir en teori att man försöker vara andra gubbar hela tiden och andra människor. Att man tappar sitt jag. Och det finns en, kanske en del sanning i det. Vid något tillfälle har jag ju sett mig själv i som badrumsspegeln med tandborsten i munnen och tittat, vem är det där som stirrar? Att man, jag känner inte igen, vem fan är det där? Varsågoda och ta plats. Här, sitt vad ni vill. Kolla, kalvstek. Yes. Detta ska då symbolisera det här. Tant Gregers mormors middag. Ja. Exakt. Söndagssteken och du vet. Men det här var många kusiner som har kommit med här. De här. Så det är släktträff. Det är de här släktträffen som... Så ta med en innan getingen det här är ihop. Ta det med geting eller utan. Titta vilken god burk. Här är bara stäng mun. Vi får vara tysta under den här måltiden. Ja, vi äter hela tiden. Äter, och Robert och håller låda. Håller låda. Men hej, vad lämnade vi dig sist till frukosten? Då var det Radio Skaraborg. Mm. Vi var medianördar. Ja. Och det börjar bli dags att gå in, träda in i vuxenlivet. Och då sätter jag in på en förberedande teaterutbildning som heter Teaterverkstan. Varför det? Därför att jag ville upp till Stockholm där allting hände. Så när jag kom till Stockholm, då gjorde jag en burnout. Alltså. Total burnout. Allt det här med tjejer och få lite alkohol och sånt där, det har jag missat. Alltså totalt. Så driftslivet kom igång där? Ja, jag märkte att det började klia någonstans. Och så kom man upp där och bang, sa det. Så att när jag flyttade upp, så jag var ju oskuld. Jag var myndig. Och det livet som man gick in i, genom det här rövins...
träsket i teatervärlden. Och, jag kan knappt säga det, men alltså, det gökades alltså. Och det, man vaknade upp på det här och där. Alltså. Det var en intensiv att, så att säga, ta igen det som man inte hade gjort i de yngre tonåren. Och sen på teaterverkstaden så gjorde vi en pjäs som heter Kungen är naken. Jägen i Schwarz, Kungen är naken. Det bygger ju på Bröderna Grimm, alltså på en massa sagor egentligen. Det slutar när han kliver in naken och tror att han är så vacker. Och jag skulle spela kungen och regissören han sa: Robert, kan du tänka dig att vara naken? Och jag sa ja utan att tänka efter. Ja visst, det vill jag prova. Och sen när vi ska göra det så känner jag som gud vad jobbigt det var. Alltså märkte vi på första provföreställningen att publikreaktionen blev, alltså, det blev obehagligt. Folk satt och skruvade på sig. Att se mig naken var inte liksom, det blev fel va. Och så vi hyrde sån här kroppstrumpa från Riksteatern va. Med en sån här tygpenis med lite sån här garntyg här uppe. Könshår. Det såg så töntigt ut och det var inte ens roligt, det var bara dåligt. Ja, och så vi satt oss och då sa en tjej som heter Lotta i gruppen, men om vi kan inte måla liksom, om jag med en kajalpenna bara, sömmarna så här, direkt på kroppen så att vi ser där kungen tror att han ser, tycker sig se. Mm. Bara som så här, och direkt, perfekt. Men det föll på hennes lott då, att varje, inför varje föreställning fylla i de här streck, för de suddas ju ut när man duschar, det blir lite så här lite. Så vi får att fylla i dem här varje kväll. Så låg på knä framför mig då, naken. Och målade på insidan låren, vet det här, då, ja. Konturerna. Och så lärde vi känna varandra. Den här nakenheten var så att vi blev ihop helt enkelt. Och det är min fru. Är det sant? Mm. Ja, det finns olika sätt att träffa tjejer på. Ja. Det har pågått länge då, det äktenskapet eller relationen. Oh, ja. Men från teaterverkstaden då, nästa steg mot liksom mot det proffslivet. Ja. Vad var det? Det var att söka scenskolan, för det var det som gällde, att få jobb, alltså få någon slags legitimerad skådis ju. I 80-talet var det fortfarande så att det var liksom ett krav, man var ingen skådis som inte hade gått scenskolan helt enkelt. Så jag åkte egentligen bara omedelbart direkt ner till Göteborg och sökte och kom in. Och jag glömde aldrig när lappen sattes upp, alla sprang fram till den där dörren. Och man hörde liksom, yes, ja, ja, nej, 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 men gumman, det här lät. Och någon trodde, men de har byggt upp sina liv kring, det var det här, eller dö. Nästan. Eller dö, leva. Så var det inte för dig. Nej. Nej. Hade inte det där gått så här, jag tagit en astrolog, nej men då åker jag hem och jobbar, jag går, ringer den, eller säger, jag måste. Men du trivdes ju på scenskolan sen när du väl började gå där. Jag älskade skolan i början och sen vart det långtråkigt. För att jag trivdes inte i Göteborg som stad. För jag tyckte inte att det hände så mycket. Och Göteborg mådde väldigt dåligt just då. Det var arbetslöshet och varvet lades ner och tidningen gick dåligt. Och änglarna åkte ur och det var allt var skit. Så man sa, ursäkta, var ligger järntråd? Ja, var du då? Så man var tvungen att prata dialekt för att liksom smälta in och bli accepterad. Det var liksom lättare. Fick du jobb efter det då? Ja, samtidigt som jag gick på Svenska Göteborg så gjorde jag ju Björnes magasin, de här barnprogrammen. Vill du se en stjärna? Se på mig. Du får mycket gärna. Se Robert, ja? Sjung inte mer. När man gick den här scenskolan så får man inte jobba. Då ska man ägna sig åt skolan och det var ju förbud på det. Men jag tänkte att jag vill ändå göra det här och så och tänkte inte på att det kommer de att se sen i tv. Men då kan jag säga att det här gjorde vi innan scenskolan. Dansa min docka medan du är unge. När du blir gammal så blir du så tung. Hej! Du måste min docka, gå nu, medan du är unge. Varje fredag så fick jag ganska ont i magen och blev sjuk på något sätt. Och tog då City Express-tåget till Stockholm. Där så gjorde vi Björnes magasin på helgerna. Och sen tillbaka till skolan igen. Sen efter det, då var jag med i Gäster med gester. Samtidigt som jag var med i direkt från Berns med Glenn Killing-programmet. Så plötsligt syntes du enormt. Ja, på väldigt kort tid. Ja. Och det sa pang. Hur många av alla fyras kompisar tycker att det är kul att vara på rockfestival? För hålla! Ja, alltså Robert hade ju flera genombrott kan man säga. Det var ju så pass, jag menar det är ju nästan omöjligt att inte ha liksom stött på detta fenomen under 90-talet. Det var high life, det var ett jävla drag alltså. Du jobbar mycket Robert, eller hur? Jag jobbar ju extremt mycket.
Jag fick min andra son. Jag minns att jag satt på BB och såg hur klockan gick. Jag skulle vara med någon sketch i direktsändning bara om 55 minuter. Och när min fru vaknade upp så lade jag över som John då, som han heter, i famnen. Och så ilfart iväg i taxin och sen så upp och i direktsändning och körde någon konstig sketch. Det känns ju då som du har jobbat mycket och du har en familj och så. Det finns ingen åsikt om det, att du gör det för mycket. Jag får alltid höra det, och jag vet inte, man ska känna skuld och man ska känna, jag vet inte. Visst, nej, alltså jag har missat mycket, och man handlar så med barnen känner man ju såhär, ja, det här kommer jag få äta upp. Men ja, då får jag göra det då. För jag skulle inte vara, jag skulle inte bli en bra pappa om jag var hemma mer. Nej. Nej, men jag tror han har förhandlat bort det i sitt liv. Det var ju som han sa också, att det är ju ingenting som har bekymrat honom, att han är den person han är. Det känns ju som ett väldigt behagligt kit, att det finns någon som liksom alltid finns hemma. Men jag har jobbat för mycket ibland och åkt in i väggen några gånger, det har jag gjort. Hur märker du det då? Blir du sjuk? Ja, det börjar ju med den här... Sen ligger där och så ringer någon telefon. Bara slå sönder telefonen och man tål inte någon sån, två saker samtidigt. Men kan du vänta? Och de här började så shit, små och huvudvärken. Och sen så går det bara boom. Jag fick klaustrofobiska tvångstankar om att jag måste sova. Vi ska repetera imorgon och det är så mycket stå på spel. Och jag fick, vilket jag gjorde att jag inte kunde somna naturligtvis. Så att jag tänkte, jag går upp och springer allt jag kan rakt in i väggen. Och slår huvudet i väggen och då svimmar jag. Och när jag avsvimmar då hinner jag ju somna. Sådana där absurda tankar och klaustrofobiska tankar. Så att jag fick träffa en psykolog. Ja, nej, det är ju vad vi kallar för utbränd, ja. Och hade det här varit på 80-talet så hade vi skickat det till på nedsövning och några dygn. Så hade vi... Och in på börsen igen. Sådär. Ja, men fruktansvärt, ja, helt enkelt. Och så fick jag lugnande och sömntabletter och hem och sova. Och det var bra då, just då. Men jag hamnade i ett tablettmissbruk som varade i drygt 2 års tid. Som resulterade i att jag ibland hade så minnesluckor bakåt. Och det fortsatte så långt att jag till slut hamnade i att jag var tvungen att somna för att hinna med ett flyg eller vad det nu var för någonting. Och gick upp och tryckte i mig 2 sömntabletter och kom på att jag förmodligen har tagit 2 tidigare. Och sen så går jag och försöker sova igen. Går upp och samma sak händer igen. Trycker i mig ytterligare 2 och kommer på att jag har tagit 6-7 tabletter. Och inser att jag har ju tagit en överdos och får för mig att jag kommer att dö. Och just då sätter in och jag faller djupt ner och håller på att somna och hamnar nästan i medvetslöshet. Och inser att det är så här det känns att ta en överdos. Att du vill skrika ut din dödsångest men du faller och kan inte ens skrika. Utan du bara somnar långsamt in, utan du kan inte åt det, in i evigt mörker. Då ringde jag läkaren så att jag förklarade vad jag hade hamnat i för någonting. Och frågade att jag behövde hjälp. För jag kände att jag började tappa kontrollen. Har du fått stöka om ditt liv då? Eller ja, har du kunnat släppa det då och tänker ja, nu tar jag hand om mig, ja, liksom, utan problem? Man får boka av saker, man får liksom skjuta fram saker, man får ge plats till de här. En stor grön penna i min kalender. Ordning och reda. Ordning och reda. Du tycker det är skönt, va? Ja. Är det där grannen med tvångstankar och fobier? Ja. Och... det får jag. Framförallt när jag är färdig och har skrivit färdigt någonting. Har packat väskan. Allt är klart, borstat händer, ska gå och lägga oss. Så, och sen råkar man liksom... Sådär. Så nu... Fan. Nu ska vi... Nu är allting... Fan, allting... Ah. Klart. 2, 3. 2, 3. Fan. 1, 2, 3. Ja, fan. Nu får... Så. Ja. Det är så pass. Han måste ha en oerhört stark fru. Jag skulle bli tokig på att ha en sån man som Robert i mitt hus ska tala om. För att han ska... Nej, men det måste... Nej, men 1, 2, 3. Åh. 1, 2, 3, så han höll på med glaset där. Jag tänkte, vad fan, är han tokig eller? Det här ljudet känner jag igen. Yes! Ja, jag vet inte om jag ser mig själv som en onormal person eller om jag har den synen på mig själv. Att jag tycker att jag är speciell eller konstig eller sådär. Ni får hämta era hjälmar och så får ni... Nej, du galen! Och skjuts till slottet. Ja.
Man skulle absolut kunna påstå att när Robert är sig själv, det vill säga privat, då lider han av olika åkommor. Men han är på scenen och är inne i infektion, då är Robert Gustafsson frisk. Ja, då är han frisk. Då är han ganska normal faktiskt. Ni ska nu få reda på vad det här ledde fram till, det här med svarta små fötterna på den här planschen och sådär. Och därför vill jag nu presentera eran kursledare. Varsågoda. Här är då Mr. Dansband, kungen av dansbandsvärlden. Jag skulle vilja att du tar hand om dessa finkulturella misfits och leder in dem i lite riktig kultur. Varsågod. Ska du dansa i det där? Inte, jag ska gå och byta om. Ja. Men nu är det dina elever, så jag lämnar dem ditt våld. Oj då, varsågod. Tack. Ha, välkomna hit. Tack så mycket. Tack. Vi ska alltså dansa. Ja. Bra. Några mycket enkla regler. Ja. En dans är två låtar. Och sen så dansar man ju då mot sols. Så här alltså? Åt andra hållet. När natten kommer, syns inga skuggor. Nu ska ju ni vara små damer som sitter här på Folkets park och väntar på att bli uppbjudna. Då får ni flytta er lite och så ska ni vara lite artiga och gå och bjuda upp. Man kan ju inte bara slita åt sig kvinnan, fast man vill. Är det någon som är snyggare än den andra, tycker du? Och då står ni där och ser villiga ut. Hej. Hej. Vi har sett er och tycker ni är fantastiska. När natten kommer. Filip är mycket mer rörlig, alltså mycket mer smidig i kroppen. Claes är mer satt och rejäl och lite enledad så här, medan Filip har mycket mer höfter. Det syntes väldigt tydligt. Men Claes, han kom ju starkt på slutet när det var dags för sista dansen. Här flödar danskänslorna i lokalen. Han har det. Claes Malmberg har dansen i blodet, kan jag lova dig. Det är underbart. Ni måste applådera varandra. Fantastiskt! Vad jag skulle fråga Robert om idag? Jag skulle egentligen vilja ha ett djupare och längre resonemang om det här med hela Killinggänget, med hela den ironiska tiden och hur han ser på den och vad han tycker om liksom den. Åh, för jävlar, förlåt, helvete, jag var så nervös idag. Nu har jag tillbaka struten på det. Ja, men det här med att du har börjat med att gilla dansmusik och vara Roland och sånt där. Mm. Det var ju inte min musik. Alltså, men kan vi kan inte vara ironisk. Vi kan inte gå ut där och vara liksom dåliga så man ska skratta. För då åker vi ut. Alltså, det är ju väldigt seriösa. Seriöst. De som dansar är stenseriösa. Det hade ju lätt kunnat bli cynism, så att säga. Mm. Att man har gått över en gräns. Att man... Och det fanns den misstämheten länge hos publiken. Mm. Efter första turnén så försvann det ganska fort. Men jag menar också, liksom, nu har ju du en egen nisch ändå, men jag menar, du kommer ändå från någon slags humorkollektiv som har sysslat med ironi och ibland gått över gränsen till nästan det cyniska, alltså i vissa sammanhang. Mm. Om man nu pratar om liksom ironin på 90-talet så byggde den ju väldigt mycket på att man placerade sig själv snett ovanför de som man pratade med och man satte folk i ett osäkerhetsläge. Så att hur du än svarade på tilltal så var du alltid förlorare. Fast alla ni där borta är cardigans, ni är hjärtligt välkomna. Nej, vänta. Inte han den här tunnhåriga. För han, vad står det? För han ser så jävla gammal ut. För att på det sättet kan jag tycka att det fanns ibland anstrykningar, ibland till och med väldiga övertramp och det, där det liksom blev mobbing istället för humor. Era jävla bolleppar! Det är en stor skillnad mellan Rolands och
Killinggänget. Det är det som är det charmiga med Robert, det är ju liksom det här att han kommer ifrån Skövde och har också en väldigt kärlek och respekt till folk som bor på landet. Och så igen bland de här fräcka gymnasiemobbarna som Schiffert och de andra som är liksom någon slags innerstads Stureplanskomiker, va? Jag har tänkt ibland så här med Killinggängets succé. Mm. Att de har liksom ridit på din folklighet eller förankring i en annan tradition än liksom den tuffa, cyniska stadsgrabbarna. Liksom. Mm. De har närmast profiterat på din bakgrund, på det som är folkligt hos dig. Mm. Mm. Är det så? Har du känt det någon gång? Nej, det var journalist på, om det var Barometern eller någonstans. Nu får du, får du väl bestämma dig, herr Gustafsson. Antingen ska du stå med ena foten i den ironiska hinken och du kan stå med där och i den folkliga hinken. Du måste bestämma vilken hink du ska stå i. Mm-hmm. Och jag kände, nej, varför då? Du kan göra bägge. Ja. Kan de andra grabbarna göra bägge? Jag tror inte Killinggänget hade varit vad de var om det inte hade varit för Roberts stora, breda folklighet. Då tror jag att det hade varit en betydligt mer stockholmskt, lokalt förankrad grupp. Robert gjorde dem helt allmängiltiga. Ja, nej, våra ungar har haft väldiga problem med att få kontakt med andra barn här i området. Jaha, varför då? Nej, vi är nazister, vet du. Åh fan. Ja. Det hade jag ingen aning om. Nej, det är ingenting som vi pratar så mycket om. Det är ingenting som vi skyltar med. Hela nyckeln till det här med Killinget var att så vi är ju så oerhört olika varandra och umgås inte speciellt mycket privat överhuvudtaget. Och i och med att vi har så mycket olika infallsvinklar i det så blir slutprodukten väldigt unik. Och det var den vi gick långt på, inte var en för sig. Nej, det är mest pressen, vet du, som hakar upp sig på fel saker och gör fel grejer hela tiden. Vi vill bara vara i fred här och hålla på med vår nazism. Det är det vi vill. Men det är väl mest om den nazimimarna det har skrivit som på sistone. Nej, det där är inga riktiga nazister. Hur många nära vänner har du som du känner liksom att du kan ringa till när vinden blåser och livet är ett helvete? Mm. Det finns väl några som jag vet. Men jag umgås ju inte med vänner på det sättet. Det gör jag inte. Man känner ganska tydligt vad man ska fråga om och vad man inte ska fråga om. Varför jag ställer den frågan till Robert om han hade vänner eller inte? Alltså jag är intresserad av den frågan i allra högsta grad. Men det är inget behov, alltså det är ett val du har gjort? Ja, nej, jag har inte valt bort. Jag har bara inte... Så att... och det är väl någonting man bör ändra på innan man blir för gammal. Men vi fick ju inget svar, så då får vi nöja oss med det svar vi fick. Det är liksom en mur. Så, men det är hans sätt att vara på. Jag har ju ändå jobbat med honom. Jag har aldrig varit hemma hos honom. Jag vet inte hur han bor. Jag vet inte hur det ser ut hemma hos honom. Men du, det här med Lotta, din fru. Mm. När hon står och ritar den här kostymen på dig. Tänder det till på en gång liksom, eller hur? Nej, så hon var ju bara en i mängden egentligen som skulle fällas. Och jag hade ju stött på henne länge sedan. Men sen när den här natten kommer och det perfekta, nu är det läge. Så knäpper man upp blusen. Och det som kommer emot mig är någonting väldigt bekant. Nämligen det här R-et. Nej. Från min bror. Va? Är det helt otroligt? Då har jag alltså hållit på att jobba på en tjej som har exakt samma hjärtfel som min bror. Opererad. Mm. Jag kan liksom inte, jag vet inte vad jag skulle göra. Men det kan man ju fråga sig, varför händer det här med mig igen? Varför får jag se det här R-et igen? Varför? Jag tror att det är, man tänker så. Men tänk att få se det där. Oerhört speciell historia. Ja, det var herre jävlar, som man säger i Göteborg. Ja, ja, jag tappade hakan. Det var ju en överraskande vändning. När han liksom öppnade blusen och mötte döden. Jag fick inte fram ett ord, det var bäst. Ja, men det var för sent. För så att jag, nästa gång så, sen började komma en känsla om svartsjuka och vad gör hon, oro. Och så jag behövde engagera mig i en annan människa för första gången på det sättet. Och jag märkte att jag hade fallit. Det
var en kärlek han mötte där. Och att känna en sån där kärlek, det är också att komma hem. Så de har ju hängt ihop sen dess. Det blir ju liksom kärlek och död i ett och samma andetag. Ja, så, att, så när jag gick ut därifrån, det var ju det snöret. Då var ju den där skateboardbrädan där med den där limanen på igen. Mm. Men din bror då, Christian, när han gick bort, hände något speciellt eller vad? Nej, någon tid innan så hade han ju liksom kommit hem från jobbet och satt sig, skulle svänga upp på parkeringen och hjärtat stannar och han faller över ratten och gaspedalen trycks ner på foten och kör tvärs över parkeringen upp i, ett, i trädgården in i ett hus och boom, så slår han ratten ner och så vaknar till igen. För den där smällen från ratten fick jag en hjärtat igen, så han får gå in och ringa på, jag måste ha anmälning efter ambulansen och helt likblick. Ambulansen kommer, han dör igen och de får igång honom på vägen ut och in på akuten och han dör igen och får igång honom och sen blir det pacemaker och det var elektroder och grejer. Så att han var ju och vände där vid dödens port, jag vet inte hur många gånger. Så att, och det var någonting som man alltid, som jag har liksom vuxit, eller jag väntat på sen jag var, ja, kunde tänka själv, alltså i stort sett. Med det där hotet om att brorsan kommer att ge upp en gång. Och sen så gick det en tid och han började jobba igen och sen vart han sämre och sämre och sen sa nej, nu går det inte, vi måste ha nya lungor och ett nytt hjärta. Oj. Och man fick så konstiga känslor att man läste tidningar och kollade, har det varit, påskhelgen brukar det vara massa olyckor. Och att, fan, sitter jag och önskar livet till folk. Letar efter, för att 15-årig tjej kanske, alltså i storlek skulle passa i hans späda, söndersärade kropp sådär. Sen låg han ju på Sahlgrenska i Göteborg, så jag tänkte jag hälsa på honom. Och det första han sa att jag tror jag skiter i det. Mm. Vad menar du? Nej, men jag tror jag orkar. Jag vill inte hålla på med. Jag vill inte gå igenom det igen. Mm. Ja, men då dör du ju. Ja, hur är det annars då? Och så bara undvik ämnet. Så att då fattade jag att shit. Han hade bestämt sig för att inte, om han skulle få hjärt och lungor så skulle han ändå säga nej. Att han hade... Han hade gett upp, mer eller mindre. Sen gick jag hem, kom jag ner för den där backen ner. Mm. Ner till Stadsteatern och hem. Och så tänkte jag, ja, det här var nog fan sista gången. Sen tog det bara några dagar och han skulle åka hem från det sjukhuset. För hjärta och lungor dök aldrig upp. Så jag skulle hem över jul, tror jag, eller vad det var. Och åker taxin hem till Skövde och stiger ur taxin och åker in till mina föräldrar och ska hämta cashpengar för att ge honom lite dricks, den här chauffören. Sticker in och jag är hemma och hämtar de där pengarna, går ut och så med pengarna i handen så faller han bara ihop på terrassen utanför Stendö. Så. Det går inte att förbereda sig på ett sånt besked. Alltså hur mycket, hela min uppväxt och livförbannad så blir det en chock och det blir en tomhet som kanske har en annan färg än de som råkar ut för det som en trafikolycka eller någonting. Det rycks bort plötsligt. Så är den här förberedda sorgen liksom ändå lika stor, ändå lika stark. Och det var inte jag beredd på. Jag trodde inte att jag skulle reagera så. Men... tomhet, att det som man förberett på också skedde och att allt försvar man hade byggt upp inte räckte till. Nu ska jag titta till desserten, men den ska inte intagas här. Nej. Utan den ska intagas nere i logen, tvärs över Borgården. Så att ni får... Ska vi hoppa i höet då? Ja, ni får spekulera och så går jag och tittar på det. Hörrni kamrater, ska vi göra som han säger eller? Lada. Det är nog bäst att vi gör det. Ja, logen. När vi kom ut på gården här efter vi hade käkat middag så började vi liksom ana någonting. Men så sa Eva... Innan vi kom ut där. Alltså, nu märker man att det är fredagkväll, va? För att nu har diskot gått igång här i byn, va? Någon spelar jävligt hög musik här nere. Vi får be dem sluta med det, va?
Och så kom vi ner och så fattade man liksom att yes. Herregud, det är ju liksom hela gänget, det är ju halva Kristianstad det här. Alltså det var ju enorm, det var ju... Alltså jag tänkte, det här är inte klokt. Nej men han är inte klokt, tänkte jag. Han har tagit hit en hel stad, helt enkelt. Så mina damer och herrar, ge dem en jättestor applåd. Här har vi Roland och Robert Gustafsson! Hallå där! Nu är vi här! Rolands orkester! Sommarvila 2004! Det var en fantastisk stämning att komma in där. Och sen kom ju Robban då, va? Och så drog han igång. Klockan två spelar klar sista dansen. Måste dra med packad busstimor och bull. Jag hade jätteroligt. Jag går inte ut och dansar ofta, ska jag säga. Men det här var en liksom full sula. Det var ju bara att hänga på. Och skitroligt. Jajamän! Titta vad jag hittar på scenen. Jajamän! Ett rosa i en spetsmodell. Hej! Jag kan bara prata för mig själv, men jag tror att jag i alla fall kommer att få smaka på ett stort vemod. Inte i natt, inte imorgon, men kanske om en vecka eller tre dagar. När det går upp för en vad man har faktiskt varit med om. För det har varit så oerhört mycket intryck och information. Tack. Och så vidare, så att det tar tid att smälta det här. Vad fint det var. Välkomna till våran, den här veckans slutdestination. Jag älskar att elda. Ja. När jag är på landet och så där och vill koppla av så har jag en sån här eldtunna. Det är något väldigt rogivande det där. Därför tänkte jag att vi skulle... Här är lite saker, lite kulturdelar. Den får jag. Droger. Ja, det eldar jag gärna upp. Ja. Såna här sömntabletter och skit som man vill... Och fy fan. Det får vara fan vara slut med det, va? Ja. Dumstrutar. Ja, men vi har innan vi eldar upp dem. Brinn upp. Dumstrut, brinn upp. Brinn. Hur går den? Brinn, dumstrut, brinn. Brinn ut det gamla och in det nya. Brinn! Dörrstrut! Brinn! Där satt den. Underbart. Det har varit helt underbart. Och jag vill... så avslut på min dag, det ska vara lite julklappsutdelning. Ni kanske inte har hunnit fråga saker om mig. Så vi ska läsa lite. Så om ni har frågor kvar om mig så står det i den här boken, alltså om Robert. Om mina gubbar står i den här och man kan skratta. Det, kan man, det här är ren och skär underhållning. Kan man klippa och klistra också, Robert? Absolut. Bärbrod? Nej! En sololja, Lillbabs sololja. Jag orkar inte. Det är från Ultra sololja. Det här är början på 60-talet. Nej, jag måste få titta på den här, Robert. Det, alltså, det här är inte sant. Kolla. Kom hit. Jag ska stå på en hylla där. Ja. Jävla dos. Vad fint. Sen såg jag våta blickar. När jag stod i min Greger-outfit. Va? Jo, kontra... det darrar till lite. Det darrar till lite grann. Så den är din. Mm. Greger. Fasiken, det här är ena jula. Sen har vi två personer. Ja. Eva Fröling är ju inte bitter. Går vidare. Älskade vän, det kan inte vara bättre. Claes Malmberg. Du är ju verkligen inte bitter. Nej. Du är ju bara varm och god. Tack så mycket. Ja, tack så jättemycket, Robert. Tack för mig. Robert. Tack så jättemycket, Robert. Tack, älskade Robert. Det har varit jätteroligt idag. Jag har lätt att måla fram på väggen. Och när jag kom hit till slottet så kände jag väl att... nu måste man bjuda till och det kommer ta emot. Och de första timmarna gjorde det säkert det. Men resten av resan, det var en enorm räksmörgås. Och den låg
under olivolja i starkt solsken. Det gled rakt in i ljuvligheten. Så att jag har dragit en jackpot, det måste jag säga. Om du är snäll och bara... Tack. Va? Kan jag hjälpa farbror? Den här mannen, han är en av de svenska artister som har turnerat mest genom historien. Och ni ser hur, liksom. Tjena, snygging. Jag undrar vad det var som tog din väg. Det var du. Fråga mig inte vad som var bäst eller roligast. Eller sånt där. För det var, allting var så fantastiskt. Va? Så att, och det blir så många minnen. Jag kommer ta med mig så mycket. Nej. Akta den fina tröjan. Ha det gott. Ja, jag kan ta med inspiration från kamraterna. Klas, civilkurage, rättspatos, stå upp för vad du säger. Roberts perfektionism, att inte ge sig. Hej, då kör försiktigt. Kan du väl vara lite rädd om varandra? Ja, ja. Jag kommer ta med mig Barbros omtänksamhet, Barbros känsla för. Har de andra det också bra? Hallå, du får ju komma ut. Hallå, va? Du får ju komma ut. Ska ni inte komma ut? Kom ut och ta väskan och var som folk. Han är ju livrädd, va? Han är livrädd. Hej, älskling. Har du saknat mig? Så ja. Nej, jag kör. Jag kör. Han sitter där bak. Ja. Jag kommer ta med mig Evas livsgnista. Evas eld som inte slocknar. Flytta på dig! Flytta på dig, slott. Flytta på dig, slott. Jag fyller 60 om 2 år. Och så plötsligt möter jag människor i min egen ålder som inte har slutat att utveckla sig utan som kan bjussa på det och ge mig ett sätt att se på framtiden på ett nytt sätt. Det var bra. Det blev jag faktiskt lite rörd av, för att det är så. Att det inte...